to be. Well, baby, you should let me love you, love you, love you, love you. Yeah, yeah. Tycker du att det gick? Lite nervös, men det är så. Lite skakigt sådär, men ja. Du levererar inte. We don't say goodbye. Och det är precis där du har fel. Det är exakt vad vi gör. Goodbye. Man hör vatten som pålar när ens huvud står i brand. Men Kristina, guldet blev till sand. En helt ny värld ifrån ett annat perspektiv. Ingen bestämmer här. Du ser ut som Karlsson på taket och du sjunger som en kratta. Tack för att du kom hit, hej då. Ja, ungefär så lät det hela förmiddagen.